Granström som är inblandad tas bort av Liam Andersson och sen är det en vänsterkrok eller så från Granström. Och de här känslorna, de har ju, det här spiller över när det är match varannan dag. Man börjar tära på varandra lite mer. Kan ju tycka så här när man ser de här bilderna, det är ju ingenting. Det är härliga kvällar. Ja, det är underbart alltså, när utsålda salonger både här i Jönköping och i Gävle skapar ett härligt tryck. Nu när Brynäs-spelarna kommer ut också precis vid vårt studioområde. Efter att HV till detta kommit in för final nummer 5. Vi vet att det kommer att bli 6 finaler på torsdag. Så kommer ett av de här lagen ha 3-2 matcher. Återstår att se om vi kan gå hela till en match 7. Borta laget, så att de har en positiv känsla. Det är svårt att säga om. Det har varit underbara matcher att läsa och vara här ikväll också. Final 5. Alldeles strax släpper vi pucken. Både TV4 och Simor alltså med starten på final 5. Mikael Nord nummer 18, Mikael Sjökvist med nummer 27 är huvuddomare. Tobias Haster och Henrik Hildo, linjedomare. Ja. Vi sätter igång SM-final nummer 5, HV71 mot Brynäs. Stilla. Första teckningen vinns av Lias Andersson, HVs jättetalang, mot Jesper Jensen. HV 71 till mörkblått alltså med Andreas Borgman nu som puckförare. Första avslutet kommer mot Felix Sandström och det kommer efter 11 sekunders spel. Ja, men det är så viktigt. Karlsson och Brynäs kan ta bort pucken. Via Ikonen. Karlsson går mot buren undan med stöten av Söderström. Returen kommer att ta dem i bröstet, Dino Söderström. Fält kommer sedan lite sent in i situationen. Teden vi kan vända, men han är helt ensam och varit inne länge på isen. Och det blir ett harmlöst skott mot Felix Sandström. Men som... Berglund som söker position i mitten tillbaka till Tedenby. Almqvist har kommit in framför kassen. Här är Elias Andersson. Bolleri lägger i backläge nu för Kristoffer Berglund. Kommer drag skottet i ramen! Från Kristoffer Berglund, så nära 1-0 HV71. Ja, de bara rullar och rullar på pass. Runt pucken tills det blir ett bra läge. Det var lite upp spelet och Brynäs kan hålla pucken i offensiv zon. Brynäs slutar upp spelet en 15-20 sekunder och fick andas lite grann. Pilot för Filip Sandberg. Tedeby går mot mål och Tedeby skjuter i ramen. Alternativ räddning. Sandström är ytterst nära 1-0 igen för HV71. Ja. Tom Bur väljer att skjuta, eller väljer. Skjuter i stolpen, det är hur nära som helst. Då kommer man på nytt här, den här trion. Sandberg har med sig Andersson och Tedenby. Sandberg håller i, spelar in framför kassen. Den får över målburen. Här kommer Saborski med god fart. Kommer in framför Söderström, men inte med pucken under kontroll. Bra gjort med Saborski ändå, som väl vrider sig in framför Kristoffer Persson. Önerud får med sig pucken. På en tackling sedan vid blålinjen. Saborski tar pucken. Utmanar Kristoffer Persson. Kommer förbi honom. Back and score. Mycket bra byte av Saborski. Sandberg förlänger ut. Granström stoppar. Spelar för Saneri. Rakt på Borgman som hittar för Filip Sandberg. Sandberg kommer på farten i returen för Elias Andersson. Och då är pucken inte i mål för det avvärjat. Det är bortvinkat. HV trycker sig in. Det är alltså absolut inga liksom... funderingar att åka ner i hörn och vrida och vända, utan man går på mål på en gång. Vi tittar här, Filip Sandberg som tar ett skott, går på egen retur, ligger. Kaptenen för Brynäs misslyckas med sin dragning undan sådär av Tedenby, vilket ger det här läget för Jesper Jensen. Fält, skott kommer från dålig vinkel undan och returen så här förklar. Vilket ger Erik Andersson den här möjligheten, har med sig Kristoffer Tolge. 2-1, Andersson går på eget avslut. Sandström täcker. Saborski missar sedan passning in för Patrik Westerholm och Kristoffer Persson. Först in i den situationen. Saborski för Pontus Westerholm som spelar. Tänk för Gorsan Patrik. Saborski! Och Söderström täcker. Dubbelläge för Tomas Saborski. Med sig Jarlbrand. Avslutar. 8:26 kvar, 0-0 i den femte SM-finalen. Felix Sandström, Linus Söderström håller nollan så här långt. Blomqvist byter sida för Alsen.
som inte riktigt kan hantera den pucken. Christensen, Ölund in i situationen, lägger så nära för Alsen och där är läge för Blomqvist. Pucken är bakom Söderström, vart är den? Den är så nära fri igen för Clark som kommer in. Tog den i stolpen, såg nästan ut som det. Den var bakom Linus Söderström i alla fall. Läge för Saborski som går direkt in mot Söderström. Pucken högt upp i luften och den rensas undan och blir till. Ja, Saborski vill ju göra mål. Men han hade faktiskt Paje bra på vänster sidan. Linus Ölund kommer från sidan. Bra försökt förut och satt den. Här är Oskar Lindblom. Lindblom håller i och så kommer skottet i första stolpen. Ries stoppar framför Granström. Paje kommer också kollidera med Granström. Brynäs tar pucken via Ipa. Kilström stänger ner den för Granström. Paje över på andra sidan. Här är Elias Fält och då har vi 1-0 Brynäs. Elias Fält nätar 27 sekunder kvar av den andra perioden. Första målet i slutspelet 2017 för veteranen Elias Fält. Brynäs har 1-0, 19-33. Ett väldigt bra passningsspel till att börja med. Där Granström tar fast en ganska svår puck, släpper ut en Paje, hittar ett crosspass på Elias Fält som vågar följa med spelet upp. Och prick skjuter upp i krysset. Och då kommer det här, jag tänkte precis säga, nu är det viktigt att spela med stora marginaler. Nu vill man inte släppa in ett mål. Självklart att göra ett mål, men helt, man får aldrig släppa in ett mål den sista minuten. Träcker dit Albrandt ordentligt i runden. Sund hämtar pucken. Sund vänder med Granström. Oskar Sund kommer till ett avslut. På tänkande spelare Albrandt ute på returen. Bra gjort av Sund. Lägger den för Linus Ölund som har med sig Blomqvist. Ölund lägger för Blomqvist som har ett bra skott. På returen för Ölund. Kvalitetschans, bra spelare av Ölund. Träff på pucken han ska skjuta. Önerud här. Ries studsar för Christensen i bunden. Slår den kampen mot Granström. Granström mot Ries. Granström trocklar sig fram längs sargen i backläge nu för Karlsson. Undan Benskydden Söderström. Fyra man vinner pucken också här via Jusso Ikonen. Ikonen med det där avslutet undan stöten. Högt upp på högersidan hos Linus Söderström. Budas. Mycket kampmoment nu. När Albrandt tar pucken. Spelar galet för Daniel Paje. Paje och då klarar Söderström. Briljant räddning av HV-keepern Daniel Paje med friläge. För ett eventuellt 2-0 med 5,5 minut kvar. Ja, han håller kvar HV-71 här och ger dem fortfarande möjlighet. Elias Andersson. Elias Andersson kommer hur långt som helst och så klarar Sandström med stöten. Bra gjort Elias Andersson som bara går rakt in där i Brynäs. Röd linje, bara 20 sekunder kvar när den tredje perioden är Adam Almqvist hämtar. Brynäs leder 1-0 mot 0. Kan ha matchboll i nästa final. Karlsson stoppar. Den styrs undan av Almqvist och det är 10 sekunder kvar. Det är bråttom. Tappar boll, man skär det. Och Johan Alsén har tid på sig och skjuter 2-0 för Brynäs som vinner den femte SM-finalen i ishockey. Torsdag den 27 april, då är det SM-final nummer 6 i Gävle. Nedsläpp 19-15, då kan Brynäs bli svensk mästare i ishockey för 14:e gången i klubbens historia. Ja, det är färdigborrat på tavlan i omklädningsrummet sedan länge i Brynäs. Brynäs, ska vi säga, överlever första perioden.